Vad jag har hicka. Nej, hicka. Nästa, Liljeholmen. Liljeholmen. Byte tunnelbanan. Rudängen. Tvärbanan. Hårdare fickna. Hårdare skjutspänna. Jag vet att du ljuger. Hårdare fickna. Jag vet att du ljuger. Hårdare fickna. Där. Ja, men slipsa då. Hårdare fan. Jag är lycklig. Hårdare fickna. Jag vet att du slipsa. Hårdare fickna. Nej då. Hårdare fickna säger jag. Jag pengar där. Man ger då. Ja, obehagligt. Vad säger du? Jag tror Lite bara. Du sa chill medan de chatt. Ja, vad ska jag göra då? Så länge han inte slår. Allvarligt. Jag hoppas inte han slår henne. Då slår vi honom. Ja. Med allt. Bra att man inte ser att du är röd i alla fall i kameran. Vadå, är jag röd? Va? Ja, stackarn. Du får 1 miljon om du hickar. Åh fan. Malin, det där funkade inte. Ge mig 1 miljon. Det här är till Leila. Du kan få en 50 öre. Man kan inte ge mig. Jag är fattig. Jag också, jag har inte 50 öre. Din mamma har inte 50 öre. Gud, straffa dig. Jag tror det. Ja. Ja. Ska jag stänga av? Ja, vi gör det. Det har gått 2 minuter nu. Puss, puss. Puss.